Jag är på hotellet. Jag tänkte sminka mig på tåget, men jag mådde skit illa. Och så kom jag på att jag hade bara tagit med sminket i handbagaget, eller liksom i min väska, och inte borstan. Alltså jag har ingen borsta, så jag tänkte göra det fort nu. Vi bor alltså på Scandic Continental, så det är precis i centralen, så jag kom in för liksom typ 10 minuter sedan. Ska sminka mig, gud vad äckligt. Sminket såg ut i det här ljuset. Nej, det vill vi inte ha. Det här såg lite bättre ut, men nu börjar. Alltså i spegeln IRL ser det svinnice ut, men här ser det fläckigt ut, så nu blir det så här, vad är verkligheten? Okej, okay, anyways. Jag har sminkat mig, jag använde, nu ska vi se snabbt. Hiccups Honey Glow Priming Moisturizer. Den är okej som primer, men jag gillar att blanda den egentligen med mina typ mer fulltäckande foundations. Men jag hade ju liksom bara kört hudvård i morse och hade ingenting på ansiktet innan jag körde basen nu, så då tog jag den. Jag har Radiant Skin Tint Moisturizer från Beauty Act. Alltså jag älskar den här so far, den är så fin. Jag önskar att jag hade filmat när jag applicerade den, men jag glömde av, I'm sorry. Sen har jag kört bronsen från Gloss Gods. Och nu den ljusaste shaden. Och nu ska jag köra lite rouge också från Gloss Gods. Oj, det var alldeles mycket. Vi kan ta lite härifrån. I färgen Lover. Och jag tror att det är det jag kommer göra. Så kommer jag göra mina bryn och så ska jag gå. Men nu ska jag i alla fall, jag vet inte om jag har sagt det, men jag är i alla fall i Stockholm för att jag och Maggan Gräs, jag länkar hennes profil här. Vi ska på Swedish Beauty Awards ikväll, men vi har lite fullspäckad dag framför oss. Så först och främst ska vi gå och hitta en outfit till mig. För att jag har ingenting jag är nöjd med. Long story short, jag hittade en klänning men den kom aldrig in i min storlek. Och när jag väl har hittat något som jag tycker om, så funkar min hjärna så att den kan inte släppa det. Om jag hittar någonting som är väldigt snarlikt, liksom, så, jag vet inte. Jag bara, nej, jag ska ha det. Och det är bara så det är. Så vi ska gå till stories och se om jag hittar den klänningen till mig. Jag kan lägga in en bild på den här. Sen ska vi gå och luncha med Daniela som jobbar på Patriksson. Hon ska även ge mig ett par boots som jag ska på mig ikväll, också från stories. Och sen ska, vet jag inte riktigt, men vi ska vara på galan ikväll 17.30 tror jag. Eller idag. Gud, alltså det är så svårt det här när man inte har dagsljus. Jag har ingen aning hur den kommer se ut, den går ut. Jag kanske kommer se helt galen ut. Och sen imorgon så har vi inte så mycket planerat förutom att vi ska äta lunch. Och sen åker jag till Göteborg klockan 2.30 tror jag. För jag ska till min brorson Matteo, han fyller 5. Så vi ska på bio på lärare och han, och sen på eftermiddagen ska vi fira det med familj. Jag har även Hourglass gloss och lip balm med mist på läpparna, alltså det är en av mina absoluta favoriter. Den ska med i väskan, glöm inte den alls. Var är min spegel? Where are you? There you are. Jag vill liksom stå lite närmare när jag ska bryna. Så nu ska jag börja bryna fort och sen får ni följa med. Alltså jag är så jävla hungrig idag. Jag ser fram emot att äta en fet jävla pasta. Vi ska äta på Brillo. Och nu är jag på väg till att möta Maggisen. By the way, sminket ser ju bra ut ändå. Tycker jag lyckades bra. Maggisen har hittat beautyhörna på stories. Kaoset. Ska du köpa till tävling? Till Maggisen. Till Maggisen. Okej, Maggisen. Hej, Bobbis. Ge oss ett first impression av... det är också... Mags har köpt en body lotion som hon älskar på. Nej, men alltså det är så sjukt. Du vet, alla som någonsin har följt mig vet att jag älskar Sol de Janeiro, ni vet, Bam Bam-creamen. Jag skojar inte när jag säger att den här luktar
identiskt med den. Pearl the Coco. Pearl the Coco Glow Body Lotion. De har ju en sån i skrubb också som är svintrevlig. Jaha, det ser du nu. Jag kom på att jag haft den. Okej, okay, men jag köpte ju faktiskt också parfymen. Ja, that's enough. Mm. You don't need more. 1700 spänn senare. Ja, ja. Men du, jag vill ha first impressions av menyn. Jaha, tror ja. Vi. Jag bara, first impressions. Jaha, ja. Ja, det var väldigt italienskt här. Jag har precis varit i Italien, det går inte för sig. Ja, just det. Mm-hmm. Okej, vad är det för dag idag? Torsdag, pannbiff, grönpepparsås, saltgurka och potatispuré. Oh. Dagens, jävlar vad dyr det var du. 220 jävla kronor. Men gott. Mm. Pasta, arrabbiata. Oj, jag älskar det. Jag ska ha en arrabbiata. That's my thing. Jag säger bara att Felicia hade tagit Brillos fries, du vet, med musslor på. Det hade hon tagit. Ett glas musslor, eller vad sa du? Arrabbiata. Och vänta, vilken tog du? Jag kan inte köra såhär. Jag älskar inte att du ska se här, det är ju fan suddigt här. Men det var lite speciell. Ja, det var lite massa saker på den. Gott. Du har ju lite Daniela, det kan jag göra. Okay. Jag vill bara säga att jag och Nets vloggar varandra. Vi har Daniela med här som inte ska behöva vara med i onödan. Pasta finnes. Pizza finnes. Vad tog vin finnes. Ja, vin. Har du inte fått din drink? Jag har inte fått någon drink. Tänkte skåla. Det känner att du behöver. Jag vill bara säga till er att jag skulle bara ha en läppolja, jag har inte ens kommit till dem än. Men kolla lite söta vloggkittet eller? Men tror du verkligen det är bra? Nej. Ja. 67 kronor. 198 faktiskt. Det är lampan så fan. De ser fan asbrut allihopa. Vad gnäller du? Det är bara bra branding. Vad vill vi ha för snackisar då? Jag tog en smash. Smash? En sån smash, smash or pass. Smash. Löste du det? Okej, jag är i Maggisens rum. Okej, jag har beställt 4 drinkar. Kostade 2 armar, eller händer, en halv arm och ett knä. Men det är då deras variant utav en margarita, fast det var verkligen inte liksom det. Men ja, lite ananas tror jag var det. Ganska säker på att det är en ananas chichi. En gurka, kom ihåg. För det är en gurka där. Och kanske jag minns inte. Det gjorde skitbra. Ja, visst, men nu, jag tänker att vi börjar med det här som är likadan. Mm, okej, okay, skål. Är du sugen på en skål? Skål. Skål. Skålis. Åh, gud vad gott. Mm. Men du, är det inte torkade ananas på? Åh. Oh. Den var svingod. Ja, det var ju fan tur med tanke på vad de kostade. Befa. Okej, okay, hörni. Vloggies. Som är klädning, eller min kjol. Så här blev the outfit. Jag har en topp och fan, ska det sticka ut här? Blev outfiten blev bra. Det är en topp och kjol från Stories. Och jag har fått låna ett par boots från Stand Studio. Lite coola. Och så blev det ett trevligt litet schmink schmink. Oh my god. Jag har skor här. Jag jobbar på mina skor. Jag vill visa ditt smink. Ja. Ah. Kolla, åh vad det glittrar och glimrar i ljuset. Sparkly. Vi kör booties. Från skopunkten. Nice. Nice. De här har jag haft, jag tror att det är 5:e året. Oj. Jajamän. Sen har jag strumpbyxor från Lindex. Och klänning från Monkey. Och klänning från Monkey. Väldigt och snygg. Och från Glitter. Just det, de måste. Gud, jag är en sån budget queen idag. Ja, det är du. Och väska. Den är inte budget då. Zing. Det är från Arket. Alltså den matchade innan, så jag ganska... That was the plan. Okej, okay, nej, så vi ska bara ta lite bilder nu, så ska vi gå ner och ställa oss en taxi och åka iväg. Yes. Med. Titta vem vi har hittat. En till får vi kallas. Och vet du vad, Maggisen, för hon känner alla här. Och we don't. Så vi står här och kollar in de nominerade. Mm. Jag får visa, jag blir lite glad av den här. Jag gillar SPF-en. Men det var någon mer visade det. Jo, Plantiques toner. Love that shit. Jag är inte förvånad över att Björk Temja är med. Den älskar ju alla. Jag tycker att jag testade den. Det här är ju också. Det är din grej. Nice. Men den är för såhär, är den för lite healing eller? Ja. Ja. Den bara läker. Den här är ju så. Maska. Nej, det har jag inte. Den har jag testat, den gillar jag. Ja, ja. Ja. Den då. Kolla vem vi har hittat! Det är lite bredvid mig! It's me! Hi!
Instagram-länk här i bloggen. Vloggar inte du? Maggisen, vloggar inte du? Har du glömt av vloggen eller? Skiter du i den? Ja, give me, I need work! Maggan, jag tror att vi kan sprit. Maggan, vad är det? Hon ska köpa shots till alla Maggisen. Så har jag. Va? Vad har hon sagt? Natasha bråkar på mig för att inte jag vloggar någonting. Då har jag bråkat på henne. Nu vill jag veta vad ni ska berätta det för mina följare här. Jag bråkar för dig, på dig. Vad tråkigt jobb. Här är de igång. Där har vi Linda, Maria, Marcel, Felicia. Åh, där tog jag! Vi har en till. Åh! Oh! Vi har en till. Jag var lite kattskärande faktiskt. Det är mycket vlogga nu här. Hej, vloggis. Du får mat! Hon är tjej! Jag har The Gloss Bomb. Jag som är eller kramar kicken i den. Glow. Vilken har du? Jag har The Gloss Bomb Tea. Ice. The Gloss Bomb Ice. Jävla influencers ni är! Det känns för min film. Ja, ja, gud ja. Vill du smaka? Jag vill du smaka? Oh yeah! Ja! After eight. Love it. Fenty. Jag känner det nu, det är vinst. Jag fick en vinst. Jag fick en vinst. Maggan har tagit en. Okej. Oh, det gillar vi nu. Ska jag gå till Jenny och säga det? Jag ska gå och säga det till Jenny nu att jag fick den. Är det någon mer? Jag har! Dra inte bort den. Visa bara upp den. Nej! Åh! Är det Verso? Men vad fan! Nourishing mask också, den är skitbra! Det här var en bra. Nej, men det här var farligt. Okej, men jag ställer mig här då! Jag ska komma ihåg den. 2-3, okej. Världens bästa borste. Tusen var det olja. Oj. Vad vinner jag? Champagne. Nej, men va? Nej, jag är så varm. Men det känns att jag tar över den här vloggen. Är ni igång nu igen? Maggisen är här. Smaka lite. Ja, vi har precis gjort en musikvideo. Du var inte med. Vad var du? Vad är det här? Här står en Björn Axén. Ja, det här är en babbo. Vi ska visa dig, vi hade en smickar. Vad är det här? Här ligger en telefon redo liksom. Pratar om att jag och Felicia. Ah! Jessica. Vilka slags bild här. Åh, oh, den här är jättebra hörni. Jag och Jessica precis ställer in. Maggan tipsar. Maggisens tips för dagen. R&K Blue. Det är en vapor lotion to powder. Det är dry shampoo i kramform. Oj, vad? Lägg finns i bion. Det är dry shampoo i. Men jag ska kolla här. Kolla här. Jag lägger mig upp här för att jag inte orkar riktigt stå upp. Det är bra. Alltså vad fan har du varit? Vad är det Maggan? Vad är det på produkten? Men det är dry shampoo. Maggis, du har på. Vad fan har du varit? Det ser ut som något helt annat. Den kom på din. Den kom på din. Vi har varit och pratat nu. Sist ringde Emil. Så det var till 15 fake. Det här var det som var. Amika sponsrar det här. Bra. Den här är i alla fall. Men gud, vad ska jag göra med det här? Jag känner mig väldigt. Och nu är jag alldeles packad. Länge sedan man drog på lite. Amika har inte sponsrat den här videon. Du är jättefin. Förlåt, jag tyckte det var jättegod mat. Men det var typ 2 snittar avokado. En minifisk. Det här är min största rädsla. Och sen lite chokladpudding. Nu åker vi till Donken. Jag ska nu Donken. Snälla. Oj.
Hej. Ja, men det blir bra. God morgon. Klockan är 8. Och 10 tror jag. Jag vet inte vad jag filmade igår. Eller hur mycket eller lite. Det återstår väl att se redigeringen. Men jag... Jag kan inte tänka. Jo, det är väldigt svintrevligt. Alltså vi hade så trevligt. Jag och Marie som pratade om det igår när vi kom hem eller när vi var hemma. Fan vad kul. Vi har haft det. Vi har typ inte förväntat oss det. Överhuvudtaget. Så vi kom dit. Det var... typ så här röda mattan foton. Jag vet fan. Mingelfoton. Vi träffade Felicia som jag aldrig träffat innan. Verkligen. Alltså det är sjukt. Det är så många människor jag typ inte har träffat verkligen. Men det känns som att jag har det. Alltså det här är så skönt. Hudvård. Bara 17 lager med Dr. Kirkos vegan kombucha essens. För jag behöver fukt just nu. Jag måste säga att jag får mycket fukt av den här just nu. Den gör väldigt så skillnad. Men det här ljuset gör också att jag ser extremt glowy ut. Så jag är egentligen död på insidan. Anyways. Och sen träffade vi också Jessica Hedman, som är typ världens bästa makeupartist, självlärd, världens godaste människa, ännu en person som jag pratat med jättemycket på Instagram, som det verkligen känns som att jag har träffat innan. Hon satt i alla fall bredvid mig, skittrevligt, så det var typ dem jag hängde med mest. Så var det massa brands jag träffade som jag så här. Du vet, liksom mejlat med, pratat med. Det är lite konstigt för att man har mejlat med så många människor. Som, alltså folk, nu snackar om folk som typ. Folk på varumärken, folk på byråer. Alltså inte folk som man följer. Och liksom man har så mycket kontakt. Men man har ju ingen aning om man ser ut. Så det är lite läskigt. De vet ju vem jag själv ser ut. Men jag har ingen aning. Det är inte läskigt, men det är bara lite weird. Anyways. Det var jättetrevlig middag, det var kul awards. Sen efteråt var det dansgolv, det var asroligt. Vi hade en sån liten photobook så jag kan lägga in dem här någonstans. Men det var så kul. Sen så åkte vi till stan och så ville vi åka och sjunga karaoke. Men det var sent för klockan var typ 1 så allting var stängt. Vi tänkte gå till Mr. Miyagi men ja, det var stängt. Och sen så var skitsamma, vi drar och käkar. Så vi gick till Max. Jag och Jessica, ska bara få ut det här i korken och läckt. Jag och Jessica och Linda Marie. Ja, henne hängde vi också ganska mycket sen på dansgolvet. Nej men gud. Och sen gick vi hem och så la vi oss, tror jag, i säng 1:30. Och så sa jag till Maggisen, nu går och käkar typ så sent vi kan. 9:15 ska vi ses här utanför. Men nu vaknade jag mig själv typ 7:50 och så kände jag kan lika gärna sätta mig och redigera ett samarbete för jag... alltså den här glow screen, jag ser som the tin foil man eller tin man just nu. Men den är jättefin i verkligheten och i under smink när man inte står framför ett sånt här ljus. Så jag ska redigera ett samarbete som jag spelade in igår när jag gjorde mig i ordning. Så blir en Get Ready With Me med Xlash. Det här är ju inget betalt samarbete med Xlash. Jag kanske måste lägga in det, jag har ingen aning. Så ruttar det inte gumman. Och sen ska vi spela in sminktricket ihop, jag och Maggisen. Och sen ska vi till Kicks. Vi shoppade lite igår med väldigt till grejer att köpa. Och sen ska vi äta middag. Nej, förlåt. Så kul det. Dricka vatten, gumman. Sen ska vi äta lunch med Maggans agent som är supertrevlig. Lämna tillbaka bootsen som jag lånade. Och sen Kicks och Kau parfymeri. Och sen åker jag hem. Jag tror mitt tåg går typ 2:30. Så då tänker jag att ni följer mig idag. Och sen... Och det var slut på vloggen, för sen ska jag till Göteborg och typ fira min bror som fyller 5 och sånt. Sånt vill jag inte filma. Ja. Så nu ska jag redigera den här videon. Puss! Ja, vilket trevligt motljus. Åh ja, vi äter frukost.
Och det blev inget filmande på det, för att på min kanal levde. Kolla på Maggisens kanal. Jag bara visar att jag äter pannkakor igen. Jag bara visar att jag äter pannkakor igen, som vanligt. Det har ni sett innan. Varje vlogg sen, varje vlogg sen 2017 bara pannkakor. Nej men vi tog en liten chill. Oj oj. Åh. Gud, Lord. Alltså, det är sjukt. Varenda gång jag tar min mobil, mina vlogs stoppar i någonting. Ja. Nej men nu ska vi gå och sminka oss. Maggisen är special guest på sminktricket den här veckan. Jag är trött. Ja. Vi ska vara så jävla pigg om en stund. Nej men det behöver vi inte vara. Jo. Okej. Visade vi i min vloggis hur resultatet blev? Ja, nej, det kan jag inte. Vi, jag har redan gluggat bort lite, sorry. Ja, nej, det har du väl inte. Jo. Vi var den här bootsen nu på Cow. Cow Perfumery. Oh, ska shoppa lite. Maggisen hittar alltid saker hon gillar. Jag älskar makeup. Jag älskar skincare. Oj, de har way här. Är ju. Jag visste inte det. Har inte de en hårparfym? Jo, och den har jag och den luktar så fucking gott. Aha. Alltså är sjukt. Men vad får är den? Nej, men den verkar tvinga sig. Mm. Coola har jättemycket bra grejer. Vänta, är det den som jag missade? Det är den som alla gillar. Ja, precis. Super nice. De har en hårmist som Felicia älskar. En hårbottenmist. Åh, oh, Felicia. Ja. Men det är den ju. Exakt, den är hemma. Den ska vara på semestern. Här är färgade SPF till läpparna. Mm. Can I buy? Är det jag som stämmer? Ja, om du frågar mig så får du köpa allt du vill. Oh, thank you. Då har du det, Fredrik. Men de har way, det är lite kul tycker jag. De har en release, jag tror inte de är cruelty free. Nej. De har Oskia, också lite kul. De har Augustinus Bader, också lite kul. Mm. Är det verkligen så kul? Nej, mest dyrt faktiskt. Väldigt dyrt, och ljudkort på. Mm. Maggisen sa att de ville ha den här masken, men det sa jag faktiskt nej till. Men hon vill se som Terminator så. Men du, tror du på sånt här? Ja, det gör jag. Det finns alldeles för mycket, speciellt bakom Lufis, det finns alldeles för mycket forskning, alltså vetenskaplig forskning, att det funkar. Men problemet med sådana typer av produkter är att du måste använda dem sjukt ofta, alltså du måste kontinuerligt, ofta, alltså du vet, alla sådana saker. Och du vet, det är inte... Jag tror ju inte att det är realistiskt för en everyday. Spelar ingen roll med pengarna, förstår jag. Nej. Menar. Alltså om vi tar bort den ekvationen så tror inte det är realistiskt hur vi lever liksom. Nej. Så. Just get old. Men ja, det funkar. Start sagging. Pallar man använda det? Ja. Då funkar det. Hej kompisar. Det är tisdag den 25 april idag. Så det är veckan efter torsdagen vi var på Swedish Beauty Awards. Jag filmade inget outro för jag... Jag var så jävla trött på att blogga, tror jag. Så jag åkte till Göteborg bara. Det var det som hände. Vi på lunch när jag åkte till Göteborg. Och jag tänkte avsluta den här videon med en haul för vad jag köpte i Stockholm. Vilket var väldigt mycket och väldigt kul smink, tycker jag. Så jag tänkte att nästa video faktiskt ska bli en... Jag testar massa nytt sminkvideo. Och det blir nog den första sminkvideon på kanalen som är på svenska. Anyways, jag har en hel... Nu är den här hunden, han är liksom mina ben hela tiden. Jag har en ganska stor påse med grejer och jag tänkte ta med honom den ganska fort. Så nu kör vi ett race här. För jag ska ut med Hank om en kvart. Jo, men det hinner vi, det är inga problem. Så vi börjar med Sephora. Först och främst så fick jag en sample av Fenty parfymen och den är redan slut. Alltså den luktar otroligt. Jag visste inte om att Fenty parfymen fanns på Sephora. För att jag vet att Fenty Beauty finns där, men Fenty parfymen tror jag var del av hennes klädkollektion. Snart, jag vet inte, kanske inte. Men den var svindyr, jag tror den kostar typ 1800 spänn. Men jag tror kanske att jag kommer köpa den. För jag är väldigt kräsen med parfymer, som typ alla är. Men jag kan inte heller, det är väldigt många parfymer jag inte kan använda. För att de flesta är inte cruelty free. Och den här är det. Sen köpte jag en klassiker som, alltså bara tänk så här. De flesta av de här produkterna, det är på inget sätt nyheter. Men de är nya för mig, för jag kan bli lite så här anti när en produkt blir hypad. Och så vill jag inte testa, jag vet inte riktigt varför. Men... Så gick jag på Sephora med Maggan och så sa jag så här: Mags, se till mig vad jag ska köpa. Och då sa hon först och främst Milk Hydro Grip Primer. Så den ska jag testa. Jag testade den faktiskt i Stockholm. Men jag vill testa den lite till. Men jag testade den i videon. Sen så köpte jag... Så det finns ett märke som heter Glowish. Var är den? Och det är Huda Beautys
typ andra märke, eller jag vet inte om det är en annan kollektion av Huda Beauty. Men jag köpte i alla fall The Multi Dew Skin Tint och ett, liksom en mini av bronsen. Kan vara för ljus för mig, men vi testar. Skittaggad. Älskar all typ av lättare teckning. Och sen köpte jag också Rare Beauties highlighter i färgen Outshine. Tydligen ska den här vara magi. Vill se en liten swatch. Så. Ska ni få se det? Kolla här. Det är skittaggad på testa. Det var någonting jag köpte där då. Jag har missat någonting, men jag kommer hitta det till själva sminkvideon. Sen då så gick vi till Kao Parfumeri, för jag ville köpa Westman till er. Men vi sprang runt där så länge, så att hon som jobbar där märkte väl att vi höll på att springa runt. Jag tror säkert hon kände igen Maggan. Så hon var faktiskt jättegullig och gav mig de här grejerna. Så det här är alltså gifted. Men det är då deras Vital Skincare Complexion Drops. Också liksom en tunnare bas. Och sen köpte jag en highlighter och en rouge. Rougen är i färgen Petal. Oj, så fin. Klassisk. Jag har inte använt den själv, men jag gjorde en provbrudsminkning i söndags med min kompis. Och då använde jag den på henne och den var så fin. Den ska ni få se i videon. Och sen highlighter i färgen Pearl. Alltså, kolla på det här. Nej, men otroligt taggad på den. Sen då så var vi på Parkinson och då fick jag ett PR-prov av Hourglass Foundation som jag har testat. Jag testat massor från Hourglass, men inte just deras foundation, så den ville jag testa. Och sen deras mascara som också är en bästsäljare, som är en sån här klassisk silikonborste, plastborste, whatever you want to call it. Och sen då, sist så var jag faktiskt på Kix i Göteborg, för jag hann inte till Kix i Stockholm. Så jag köpte bara, för de här tar slut alltid, Urban Decay Setting Spray i stor och liten. Så kan man resa med den här, fylla på den när den står upp. Och sen köpte jag då Smashbox Loves Becca concealer. Jag har inte testat den, jag gjorde bara en swatch på min hand. Det här är färgen medium. Den här ska då instantly brighten up your under eye area. Så den ska vi också testa. Och sist men inte minst så fick jag faktiskt en, Maggan var inne på, vi var inne på stories, för jag skulle köpa en outfit. Och så fick hon en för mycket av den här skuggan, krämskuggan. Jag tänker vi kör den. Jag har ingen läppprodukt eller? Jo! Det är det jag glömde visa från Sephora. Och den har jag faktiskt testat. Jag har 50 Beauties läppglans. Jag tror att den är i min lilla väska. Så den ska ni se då också. Men låt oss se den här färgen. Oj. Den var fin hörni. Den ska vi testa. Det var det. Så ja, nästa video postas väl kanske i slutet av den här veckan. Vi får se hur snart vi hinner. Kanske tidigare till och med. Men hoppas ni ser fram emot en full face of nytt smink. Jag hade ju visst en produkt. Vänta lite. Det är alltså Fenty Beauty's Poutsicle Hydrating Lip Stain. Så det är en sån man målar på och sen tar bort. Och färgen är, alltså för första förpackningen, snälla rara. Och sen är den jätte liksom skrikig. Och jag tänker att, men tar man liksom bort den och har den som en lipstain, så kan den bli jättefin med den blå skuggan. Det kan bli ett så 80s look. Så. Det var allt. Jag vänder på kameran nu också, så att där är den. Hoppas ni ser fram emot nästa video. Vi ses då.